Tjena! Tjena! Idag ska vi ta och titta på en nyhet som faktiskt har slagit in lite grann som en bomb i Skolsverige. Kanske inte så många som känner till det. Det har inte fått så stor spridning ännu, men vi ska prata lite mer om en grundlagsändring som faktiskt har skett helt nyligen. Och den här kom igår, alltså den 20 april. Då beslutade riksdagen att vi ska ta bort röda dagar från almanackan. Då är det påsk, annandag påsk, eller det är långfredag menar jag, ursäkta. Annandag påsk och Kristi himmelsfärd från och med 1 januari nästa år, 2016, ska de tas bort. Och det här innebär ju då att påsklovet kommer att försvinna från skolans värld, helt enkelt. Och en del andra så kallade röda dagar går bort och blir helt vanliga skoldagar istället. Och anledningen till det är väl egentligen att vi har en ganska svag kristen anknytning i Sverige. Vi är inte så troende helt enkelt, så att man anser att det här med påskfirande egentligen har spelat ut sin roll. Ja. Det här har ju också blivit i tidningarna också. Ja. Det har vi ju anammat här. Ja, så vi har tittat lite grann, ja förlåt, Nej. på vad tidningarna har skrivit om det här. Tidningen Nyheter Idag, som är en gratistidning som ges ut framförallt i Karlstad men även runt om i Värmland, skrev så här igår. Röda dagar tas bort. Och så berättar man i korthet här. Kyrkan tycker förstås att det här är positivt. Man tänker ju att det här kommer att få lite större tillströmning till kyrkan eftersom man fokuserar lite grann här på påsken igen. Och för ekonomin. Eftersom det blir 3 extra arbetsdagar. Ja, så är det bra för företag och sånt där. Eleverna kanske inte har varit riktigt så nöjda över detta, men det kommer nog mer om det längre fram. En annan gratistidning, höll jag på att säga, en annan Ja, lokaltidning. en lokaltidning, Nya Ja. Värmlandsbladet. Tegnérskolan, vi jobbar. Ja. Bägge två kom ut med det här också. Och just det här att kyrkan ser det som en enorm fördel. För att förmodligen kommer det dra till sig yngre förmågor för att återupprätta statusen på påsken, eller påskfirandet, att det ska firas för vad det egentligen är. Ja, man helt enkelt fokuserar här på att vi håller på att tappa bort traditionen lite grann, så att lite återupplivning helt enkelt. Kanske är Så bra. studentrådet och rektor gick ut här och ja, presenterade det här förslaget och det var väl inte så jättepositivt Nej. bland elever. Nej. Sen var det ju dessutom vissa lärare som var inte så jättepositiva heller. Nej. Men vi var lite positiva Ja, ändå. jag tycker att det här kan bli ganska bra. Jag sätter lite fokus på religionsämnet. Jag tycker det är positivt faktiskt. Ja, så frågan är hur ni resonerar om det här. Ni kan ju pausa här om ni vill och diskutera lite hur ni tror det kommer att påverka religionens betydelse i Sverige och skolan och ekonomin för hela landet kanske. Ja, Det kommer att ha ganska stora konsekvenser. det tror jag. Ja. Om ni har pausat nu och diskuterat så går vi vidare lite grann här i nyhetsflödet tänkte vi. Och vi ställer frågan, är nu verkligen detta här sant? Ja, det kan man fundera på kanske. Det finns ju vissa frågor man kanske bör ställa till en sån här nyhet. För att ta reda på sanningshalten. Känns detta trovärdigt? Kan man ju börja med. Ja, delvis kanske. Alltså, vi har inte någon stark religiös tro i Sverige. Kristendomens röda dagar kanske delvis har spelat ut sin betydelse och roll. Ja. Finns det fler källor? Ja, det gör det. Dels har vi uttrycket från riksdagen. Ja, och sen har vi två olika tidningar som har skrivit om det här. Så det är ju trovärdigt, tre källor sammanlagt. Vilka är det som har skrivit det här då? Kan man Ja, ju däremot fråga sig då. kan man ju gå tillbaka och titta. Det fanns faktiskt signatur längst ner på den ena artikeln i alla fall. Så det går ju att kontakta någon slags mejladress där, fanns det ju. Och riksdagen kan man väl alltid höra av sig till. Ja, som sagt,
Mailadress fanns. Ja. Finns tidningarna på nätet? Ja, det kan man tveksamt ju kanske. däremot fråga sig. Ja, ni kan ju googla runt får ni se om ni hittar något. Sen ska man ju då, när det är en sån här rikstäckande nyhet som det nu ändå är, påverkar hela Sverige, så kan det vara en ganska bra idé att kolla med SVT. Rapport till exempel. Ja, ja. SVT överlag. SVT, Dagens Nyheter, Sveriges Radio. Det finns ju lite större media än Nya Värmlandsbladet och Nyheter Idag, som ju är trots allt ganska små i sammanhanget. Ja, precis. Ja. Här har vi en. Det här är också en ny tidning. The Old Post. Ja. Ja. Från, som ni ser, november 24, 1892. Ja, se där du. Jag har varit med länge i gamet. Ja. Ja. Nej, som ni antagligen redan har insett så är det här en bluff. Ja. Och det enda som är... Ja, den här är ju sann, faktiskt. Den här är sann. Men allt ni har hört hittills, förutom de där källkritikfrågorna, har faktiskt varit fråga om bluff. Vi skulle se om ni kunde vara lite källkritiska. Det kanske ni var. Ja. Ja. Helt enkelt. Var uppmärksam för idag kan man göra precis vad som helst med text och bild, ja, som vi ska visa nu. Det kan gå hur som helst. Man släpper loss människor vid datorer. Det går inte att lita på något i princip. Nej, det Nej. Gör det inte. Även om vi kanske skulle vara med på People Magazine. Ja, det skulle vara kul, men det känns tveksamt kanske. Ja, ja. Hörrni, var källkritiska. Tänk efter när ni ser text, bild, påståenden. För vem som helst kan göra vad som helst. Och låter det för bra för att vara sant så är det antagligen inte sant. Nej. Eller om det låter hur dumt som helst. Ja, det är... Och det där behöver inte vara första april för att det ska vara något. Nej, precis. Så, det. Så ute i källkritikdjungeln. Se upp. Ja. Ja. Okej. Okay. Tja. Var väldigt.